Hej hej och välkomna ska vara tillbaks till ett helt nytt avsnitt Thief Simulator på min kanal. Och idag ska vi då försöka ta oss in här då. Vi ska nämligen sno, vad heter det? Ett dokument som är då här inne. Vänta. Jag börjar faktiskt fundera om det inte var så att vi behövde vad heter det? Det heter så mycket som det heter så mycket som glasknife. Då har vi ett litet problem. Vi har inte råd med det. För jag köpte detta juvelkittet för bara en liten stund sen. Klarade och så. Men tyvärr så blev det avsnittet korrupt så att jag fick slänga det i papperskorgen. Tyvärr får jag väl break up. Vänta lite. Det var jag som tyckte att det stod att jag skulle break a window. För jag tog liksom tog även såna här uppdrag som vi ska göra om som vi brukar göra lite emellanåt. Seriöst. Så nu behöver vi tydligen springa för polisen är tydligen ute efter oss. så om vi typ här ska vi nog kunna ta oss in, tror jag. Vill säga, det är helt säkert, nej. Så alltså, där har vi blivit av med då polisen. Om vi, jag tyckte att det stod break a windows 100 på just vi behöver köra och sova så att, eller ska vi köpa information om att nej, vi skiter i det eftersom vi behöver 2000 till har jag för mig för att vi ska kunna då kunna köra. Men här har de i alla fall också ändrat sig. Sleep. Se. Ja, så. Så då går vi tillbaks till 102. Och sen är det tydligen massa folk ute. Men om vi nej, hör du. Jo, jag kanske har en liten idé faktiskt. Om vi då går och springer ner hit igen och sover. Sleep. Och sen tar vi då PM. 12 PM. Det blir nog bra, va? Yes. Och sen tar vi bilen. För att det här står nog break till Windows 102. Det var 102 som stod där, va?
Eller? Så då tar vi och ställer bilen typ här. Så blir det lite lättare för oss att rymma sen om vi behöver. Går någon här och där går någon. Och sen då. Oh shit. De kom tydligen därifrån. Så. Aj. Ja, och som sagt, de har tydligen uppdaterat spelet också sen sist gång. Så de använder tydligen taser nu. Oj. Det var inte bra. Men. Och sen så har jag spelat lite off-cam fast på en annan profil faktiskt. Så då gör vi som så här. What? Break a toilet. Win glaze. Break the window with second floor. Åh, nej. Där är wine glaze. Okej. Här ska vi då. Vad är fel? Där. Då har vi bara att vi ska breaka windows on secondary floor. Jag har gjort detta innan fast ju då på en fast på den andra save-profilen som sagt. Och sen vad har vi toaletten? Där. Och sen gör vi så här. Tjoff. Så. Då har vi klarat av det vi skulle göra då här i detta huset. Men när vi ändå är här så kan vi la plocka med oss lite grejer. För det kan vi nog behöva. Och då så får vi liksom, ja men får vi till med lite pengar också för att ju. Damage. En mus där. Skitbra. Och sen, nej den var ju givetvis tom. Den fanns inte ett. Ja, precis. Det var det jag misstänkte att. Det kändes som att det i alla fall. Underbart. Men vi ska väl försöka ge fanken i och åka dit i alla fall. Jag är inte här. En fråga nu. Hur visste han att jag var där? Ja. Så då får vi börja om här igen. Så. Break the glass. Ja. Vi måste även ut liksom på just bakgården. Ja, så var det ja, just det. Så. Och sen då. Vad fanns något intressant här? Nej, inte direkt som vi vill ha i alla fall. Så då. Där har vi en skrivan. Sen tar vi bara och. Woo!
så länge den där, så länge den vänta, vad? Vänta. Oj. Finns någon annan garderob här? Jag bara. Så. Så får vi hoppas att de inte upptäcker mig här. Men jag lovar liksom inte lova något att de inte kommer upptäcka mig här liksom. Så där försvann då ljudet på just sirenerna. Och där har de försvunnit. Bra. För helsike. Så. Nej, men inte igen. Vi måste ut härifrån. Och det är brått. I'm not here. Jag är inte här. Jag finns inte. Nej, men. Nå in. Tack. Paniken som uppstår liksom. Skrivans längd ut, va? Jag för mig det. Då ska vi alltså ha hämta skrivan. Och lasta in i bilen då alltså. Och likadant. Det heter. Vad heter det? En målning var det också vi plockade med oss, har jag för mig. Jo, det kan nog stämma, va. Skitbra. Då ska vi ner tillbaks till 107 var det, va? Jajamän. Så alltså här. Nästan här vid. Det är där borta står min bil. Bra. Ja. Där, vad ska vi göra där? Och stick. Vad stod det? Steel break or steel decorations. Okej. Vad ska jag skriva? Fan. Det är inte här. Eller är jag helt ute och cykla? Hej, har ni sett den? Där är målningen. Bra. Vänta. När jag solade ut skrivan här vi. Eller. Vi ska springa en liten runda här. Så. Vi får undersöka det då. Så om vi. Där behöver vi. Ta oss in då. Också i 102. Nej. Det måste vara 108. Ja, precis. Där ska vi då ta oss. Måste vi också ta. För vi ska. Stil. Vi ska ta en målning. Och sen ska vi. Ta sönder. Eller sno dekoration. Så ja. Kom igen, försvinn. Vi försöker väl köra så tills vi har då kan köpa glaskniven. Den man skär på rutan då. Tänkte jag att vi gör. Kom igen. Så, skitbra. Vänta. Vilken är 108? 107?
Pam, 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 pam. Wow, shit. De vill låsa upp dörren här i alla fall. Där sitter han, ja. På ett väldigt dumt ställe om du frågar mig. Så ska vi se här. Och sen, du är grön, du går. Men vad i helsike? Hoppas de inte upptäcker mig här. Eller tar vi bara målningen och sticker? Vi har väl ändå rätt så mycket i inventoriet, va? Alarm, damage phone. Price, den får vi inte rot. Ja, så har vi låste vi upp den sist gång också så att vi kan ta oss in i kassa. Nej. Jag låste upp den medans ja. Medan det i det avsnittet som blev korrupt, men det är så att jag kan komma in i kassaskåp nu faktiskt. Dessa jäkla poliser, försvinn. Jag vill kunna göra mitt jobb liksom. Kom igen. Nu bör då typ, ja, precis. Jag tänkte precis säga, då bör en polis, en stjärna försvinna i alla fall. Och det gjorde den som tur är. Nu är det bara att vi ska vänta på då att den sista stjärnan ska försvinna också. Så kanske det går lite lättare i alla fall. Försvinn. Så att vi kan börja röra oss härifrån. Perfekt. Jag behöver målningen. Nu ska vi se här då. Vänta. Var är... Åh, fy satan. Jag trodde målningen hade försvunnit. Där, skitbra. Och sen då så tar vi och där satt någon, ja. Skrivaren är borta. Vänta, vad är detta då? Det är inte skrivaren. Då är liksom min fråga, va? Var skrivan där? Åh, vilken tur vi har. Så nu kommer vi bara åka och hämta upp skrivan och målningen. Fan är det där, va? Där har vi den. Vad är målningen? Då här, ja. Upptäck mig inte, tack. Ja, där, skitbra. Nu kör vi. Men egentligen, ja, skitsamma, det kan vi ta nästa gång om inte vi får ihop pengarna nu. Så vi tar då först och främst Home. För jag tror det var att gitarren såldes på Black Market, har jag för mig. Så det ska vi undersöka om det är att den säljs på Black... Nej, Black Bay heter den till och med. Inte där. Kitchen. Outdoor. Nej, då ska vi alltså, då ska vi gå och köra till
Vad heter det? Det heter så mycket som till han och sälja grejerna. Och se. Welcome back. Welcome back. Jäklar vad. Så. Och då har vi 2-1. Det är inte tillräckligt har jag för mig. Jag har för mig den kostar typ 2,5 eller något sånt. Det ska vi se här. 2 och glassknife. 2,5. Jajamän, givetvis. Men där får jag faktiskt ta och fixa offcam här då. Tills nästa gång. Men nani, nu är det faktiskt så att det är slut för idag. Men glöm inte bort att tumma upp klippet, kommentera, prenumerera. Så ses vi imorgon i ett helt nytt avsnitt på min kanal. Så ni får ha så bra så länge. Här då. Ja, då ska vi se. Vi kör dit.